heter Mikael, jag är 14 år och kommer från Malmö i Sverige. Jag heter Aurimas, jag kommer från Göteborg i Sverige. Jag heter Julia och jag kommer från Göteborg i Sverige. Jag heter Alexandra och kommer från Stockholm i Sverige. Jag tränar för att komma och spela med i World Championship Junior B. Det har varit kul och en rolig upplevelse och det är mycket nytt man lär sig om massa olika personer. Jag var 7-6 år så sa min kusin åt mig så basket är jätteroligt så började jag spela basket och sen har jag gillat det ända sedan dess. Ja, jag började spela basket i Litauen när jag var 7-8 år och det var för min brorsa spelade och jag ville också spela. Jag började spela basket i Uxbo Basket i Göteborg när jag var 8 år och det var för att hela min familj har spelat basket. Jag började spela basket när jag var 8 också. Det var i skolan jag började spela och sen så gillade jag sporten och började i ett lag. Jag tyckte det var kul att träffa alla från olika länder och träna med dem. Ha kul och göra ditt bästa. Det är så långt du kan komma. Tänk inte för mycket på att du gör ingenting ifall du gör fel. Bara ha kul. Jag gillar Michael Jordan för att han har varit stor spelare, tror jag. Jag gillar Steph Curry. Jag gillar Kyrie. Jag gillar Victor Oladipo. Okej, det var kul att träffa alla folk eller spelare och ha kul när det kommer här och jag tränar som du gör i ditt hemland. Ja, men det är ju som de säger, det är liksom komma hit och ha kul. Sen försöka gå vidare till det här World Championship.